Tack för ordförande. Ja, jag kan börja med att förklara att från Sverigedemokraternas sida så är vi skeptiska till den här så kallade regionförstoringen. Men vi tycker däremot att det är viktigt att vi utreder och diskuterar frågan innan den helt förkastas. Jag kan personligen inte se några fördelar med att låta Region Skåne bli en sydsvensk region som sträcks upp till Kronoberg och Kalmar län. Men det är inte jag ensam som ska fatta beslutet, utan det är faktiskt medborgarna. Det tycker jag är rätt så viktigt. Jag tycker att det, om vi pratar att det är en demokratifråga, då kan vi inte bara säga att det är här någonting vi i regionstyrelsen eller vi i regionfullmäktige ska diskutera och bestämma. Men jag tycker att det är viktigt att ha med sig kommunerna. Om vi tycker en sak här och vi har 33 skånska kommuner som tycker en annan, ska vi fortfarande tuta och köra då? Nej, det tycker inte jag. Därför måste vi ha en samverkande diskussion med exempelvis kommunförbundet och enskilda kommuner. För det är trots allt en fråga om både om demokrati och medborgarinflytande. Det blir enklast så. Så vår principiella ståndpunkt kan jag säga då, det är att sådana frågor ska alltid lyftas till någon form av folkomröstning och liknande. I alla fall att den kommer in så att vi får en förankring. Och därför säger vi försiktigt ja till den här bilden av föreningen för Sydsvensk region, så att vi kan lyfta de kritiska perspektiven och liksom växla dem mot de andra som finns. Så att det inte bara blir en hallelujaklubb för de som tror att de bara ska tuta och köra. För jag tror att det är en farlig utveckling som det är för tillfället. Där vi har politiker på en arena och medborgarna som står vid sidan om och bara ser på. Tack. Yrkar du också bifall till tilläggsyrkandet? Jag skulle precis säga det. Jag yrkar bifall till förslaget och tilläggsyrkandet och lämnar en protokollsanteckning. Tack för det.